I år har vi tre stycken huvudnyheter på Corona Association och Light & Building. Man kan börja med KNX nya programvara ETS Inside, den enkla programvaran, som nu äntligen kan konfigureras tillsammans med stora programvaran ETS 5. Alltså du kan synkronisera de två emellan. Har du gjort ett projekt ETS Inside så kan du föra över det till ETS 5. Nummer två är Secure, KNX Secure, alltså kryptering. Och här har vi faktiskt varit ute och testat med hyrt in hackare för att hacka in i en anläggning och se att vi behöver de här skydden. Vi och andra system behöver skydd. Nu har vi utvecklat det vidare och nu kan vi på mässan visa att man kan kryptera Telegram för att vara säker. Till exempel om du inte vill att någon ska komma åt din garageport, om du styr den från din mobiltelefon, så kan man kryptera det Telegram. Alla pratar IoT, så även KNX. Det viktiga här är att man ska kunna prata, alltså kunna kommunicera med olika produkter. Och då behöver man ett protokoll, alltså ett språk som verkligen kan förstås av alla enheter som är inblandade. Och här finns ett jobb som heter Semantics, alltså man ska kunna säga de ord man kan och då ska de andra förstå. Och två allianser jobbar KNX tillsammans med, och det är Thread och Fairhair. Vi har ett stort arbete på gång och vill man läsa mer om det kan vi göra det i KNX News. En liten tryck på skärmen som finns på mässan och även digitalt.